Då har vi då nästa kopparförening och här så ser jag att det är två stycken klor på varje koppar. Kloridjonen här då, eftersom att det här var ju då en jonförening. Varje kloridjon är minus ett laddad, så oxidationstalet här för kloriden är minus ett. Och totalt sett då, eftersom att det är två stycken, så blir oxidationstalet minus två. Så varje koppar måste då ha oxidationstalet plus 2 för att det här ska gå jämnt upp. Och namnet för den här då blir koppar med oxidationstalet 2 klorid. Så.